Hej! Nu tänkte jag visa er lite grann när jag håller på med röjningen. Jag ska rensa min bokhylla och jag ska inte till rummet och sen ska jag rensa min sängbyrå. Och vi ska få nya på fredag av era föräldrar som kommer från IKEA. Så jag tänkte lika bra att göra nu när jag ännu skulle sitta vid datorn, så då vet jag att jag förenar nytta med nöje. Så den här byrålådan ska, eller bokhyllan ska som sagt vara. Ska som sagt vara tömmas på saker in i flyttlådan. Ska märka det sen också, att flyttlådan. Ska se. Jag packar det. Så är det ett otyg och kort, ska du veta. Då är det bra att det finns pallar. Så på kabel är det bästa. De här är alltid lika roliga. Störst, vinner, vinner, minst och så vidare. Det är massa kokböcker. Massa kokböcker. Ska vi sköta på lite ska vi så otroligt sköta det att få ordning och reda i lägenheten efter så många år. Jag kommer aldrig att slänga den här innan. Åh, det var lite varmt. Thank you.
Nästa låda. Är värt pengar. Det här. Ska det bli så?
va? Det här går jättebra, eller hur? Det var lite så jobbigt, men bra träning om ett annat. Då vill vi se hur vår återvinning ser ut. Mamma har hjälpt oss med den. Hon är så jävla duktig på att få ordning på saker och ting, så det har varit helt underbart. Så nu så ska vi gå in till sovrummet. Måste verkligen få bättre belysning här. Inte sagt. Ja då, det är inte det bästa belysningen. Det är dug. Så här.
se vad jag har i min byrålåda. Eller... Men det är alltid bra med sopkorg. Ska vi se det här. Arsenal. Jag fyrs på en Arsenal-spelare. Jag vill inte ha kvar. Den här bucklan fick jag av maken i julklapp förra året. Den ska vara kvar. Och givetvis armbandet. En trasig hårstål. Slängs givetvis. Jag har facken där armbandet låg i. Slängs. Och den kan jag aldrig använda. Okej, okay, så ska jag se saker till här. En liten väska. En klockradio, eller vad man ska kalla det. Det går till återvinningen, alltså ett Röda Korset, en penna, men jag har tillräckligt och det var ganska billigt. Så den måste jag fråga om. Den ligger på golvet och så vidare. Mina dikter som jag skriver helt själv. Och sparas ju. Så det här kastas. Ett kort på maken. Han är inte gullig gull. Det svåra stigit. Och även fast den här nyckelklippan är trasig så sparas den. Och nu till det som är inne i själva. Jag ser ni hur mycket. Ser ni? Det är en hel del. Har kvar den här. Gör en bild. I ett vitt spårstum. Ett lin. Där är använt. Kittybok, ja det går till återvinningen. Och någon som vill läsa lite kittyböcker här. Eller en kittybok har jag. Jag ska göra en sak. För att få bättre lyse. Typiskt.
Vad jag är klantig. Vad jag är klantig. Så ja. Fortsätta. Hur har jag in på det här? Jag har salsa. Just det här var äldre grejer som vi var i Nashville. Vi var i Fis och Solfrans museum. Det är för oss. Ganska små rösta en hel del. Halsfans åt det för att jag gillar det. Han lyckas sparas. Tom. Och guldgruvan. Det här var emotionellt, minst sagt. Varje gång jag läser i en sån här som jag sparat om Foppa, då kommer sätt gärna automatiskt igång, och det är så att jag är där som då jag läser tidningen. Det är ganska häftigt. VM 98 då var VM guld. Kvar. Kvar i ris. Allt som har fått på att göra sparar jag. Alltså det är värt guld för mig. Däremot sånt som här, Anja Persson och sånt, det kan jag kasta. Lite som det där, va? Japp. 1998 som sagt. Jag vet inte vad jag får på att göra. Så mycket, alltså. Jag har allt med honom om det gäller tidningsväg. Alltså det är som... Det här betyder... Alltså, var det någon negativ nyhet som gällt Foppa? Eller vet du vad det berört mig? Alltså, jag tror att jag känner mig honom så otroligt starkt. Eller kände mig det. Varenda gång han fick problem, liksom, då var det ungefär för att ta mig istället. Guldfästade ur mig i natt. UK vann SM-guld. Gastas. Jag sparar bara det som... Som vi får på att göra. Allt annat kan dra åt skogen. Och så den största fusken av alla i svensk skrivbrottshistoria. Ludmilla Enqvist, du kan ta mig för skämmas för det du gjorde. Jävla
pip. Det känns så kallad svensk. Kolla om UEFA Championship. Fast. Ja, då var det. Då handbollsherrarna vann. Jag tror det var EM-guld på hemmaplan i Stockholm. Ja, det var det. Alltså jag började som första VM-guld. Eller vet du hur mycket jag har? Jo, det syns sjukt. Nej, jag vet inte vad det. Tidning som jag först var det väl alltid tidningar från min födelsedag, men jag vet nu är det, men det var därför den här svarades. Spara givetvis. Spara. Spara. Jag brukar få på den här. Alltså, det är så otroligt mycket jag har sparat. Det är helt sjukt. Det är så. Jag ska inte. Kolla igenom innehållet. Det är ju fort på det här. Verkligen inne alltså i sportens värld, men nu är det ungefär, jag ser bara på OS och bara de stora mästerskapen ser jag på. Spara givetvis. Just det, här var biljetten för Elvis-museet. Och det här var skräp. Skräp. Det var jag som var problemat med lådor ibland. Ska vi se, så har vi inte. Ah, kom igen nu. Jävlar sitter vi här med. Kan man försöka, kan man tvunga använda våld? Laddare.
Och den här ska släggas. Jag har läst aldrig den här. Det var bara ny minne. Ja, nu så ska jag lägga i det jag ska spara i flyttkassen eller flyttbåten. Så jag ställer den på ett bra ställe helt enkelt. Jag hoppas ni har gillat den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Jag vill både ha positivt och negativa kommentarer. Så var inte rädda för att skriva negativt. Älskar er. Hej då!